Jag skulle gärna vilja veta vilka som är här lite. Jag har ju läst listan och så. Jag tycker det känns lite skönare att prata om man har lite koll. Jag har en känsla och jag tror att jag har rätt att det är politiker och offentlig sektor där. Eller stämmer det? Eller? Jag har lyssnat på frågorna så jag förstår ju vad intresset ligger. Och så lite mer föreningsliv här kanske. Och företag. Och det är jag lite intresserad av, hur många sociala företag det är som är här. Eller vanliga företag. Nej, precis. Eller vanliga företag. Ja, det var inte så många då. Det är mest föreningsliv och ni som filmar också är klart. Och så ska jag titta i kameran också, jag har blivit instruerad. Så det ska jag försöka göra. Oavsett om det är sociala företag eller om det gäller föreningar eller om det är företag som vill göra någonting, så tror jag det handlar om att man vill göra någonting. Man ser att det finns ett behov och man vill göra någonting. Man vill göra världen bättre på något sätt. Och det är ju drivkraften i allt detta. Och jag tycker det är viktigt att komma ihåg det. Det är ju samma som när Pia pratade. Eran drivkraft att starta Göteborgs föreningscenter eller Arbetsförmedlingen. När man vill göra någonting. Det är samma sak. Man vill göra någonting. Så det förenar ju oss allihopa. Det är ingen skillnad. Och för mig har det varit så självklart när vi startade Karriärkraft att vi jobbar tillsammans hela tiden. Hela samhället. Alla sektorer. Plocka fram den drivkraften. Så kommer man ju hur långt som helst, tror jag. Lite om Karriärkraft då. Vi är en sammanslutning av arbetsintegrerande sociala företag, ASF, säger vi i Göteborg. För vi ska kunna kontra lite med AF och FK, så säger vi ASF. Så blir vi på samma nivå ungefär när vi pratar. Vi jobbar med individuellt anpassade arbeten för människor att nå sina mål. Vi har gjort det sedan 96 då. Och vi driver alla våra företag idag i kooperativ form. Det är ingen nödvändighet. Det skulle lika gärna kunna vara ett aktiebolag med särskild vinstutdelning eller en ideell förening. Men alla har valt kooperativ hos oss. Och det viktigaste för oss är väl att alla ska växa ut från sina egna förutsättningar. Vi erbjuder den här stödstrukturen som ni pratade om då. Vi har en stödstruktur för våra kooperativ. Där vi erbjuder mycket av de sakerna som många små sociala företag, arbetsintegrerande sociala företag, tycker är svårt. Ekonomi, organisationsutveckling, handledning, marknadsföring, ja, stadgearbete, alltså sånt där föreningsarbete och så. Det har ju vi i vår egen organisation. Och vi har varit lite otåliga. Vi har inte liksom velat vänta på att alla ska vara, vi har kört vårt eget. Och det är väl så när man är ganska tidig att då får man ju uppfinna allting själv. Men jag menar, ni behöver inte göra det. Ni behöver inte uppfinna allt från början. Det är bara att titta och så göra likadant eller plocka det bästa från olika ställen och så. Så ta tillvara på det, att ni inte behöver börja från början. Den var ju inte så spännande. Jag tänker inte gå igenom alla våra kooperativ vi har. Vi har 9 kooperativ idag som är registrerade, sociala arbetskooperativ. Och så vi brukar ha 2-4 projekt på gång samtidigt för att inte ha för mycket projekt. Vi lever inte på några bidrag och inte på några projektmedel, utan alla våra kooperativ säljer tjänster genom avtal, antingen till kommunen eller till näringslivet eller till allmänheten. Vi gör allt vårt utvecklingsarbete med projektmedel, men vi skiljer på de budgeterna. Så vi har budget för utvecklingsarbete och vi har budget för den ordinarie verksamheten då. Vi har massa olika områden. Det spelar inte så jättestor roll för oss faktiskt vad man gör. Utan vi har ju en struktur på en kvalitetssäkring, vi har metodgrunder och vi har vad man ska hålla sig till om man är med i vår organisation. Men sen kan man hålla på med vad man vill. Det spelar inte så jättestor roll. Men det här är de områdena vi har idag. Vi har underhåll och service, reklam och marknadsföring, catering, administration, ekonomi, öppen förskola med tecken, second hand, café, film och media. Och jag skulle gärna bara vilja säga några ord om det här om öppen förskola med tecken. För det är ett sånt väldigt bra exempel. Vi hade 3 tjejer som kom till oss och hade intellektuell funktionsnedsättning och var döva. Och använde ju teckenkommunikation som sitt språk då. Och då så gjorde vi ett projekt för att de ville jobba med barn. Så då gjorde vi med kyrkan ett projekt
där vi erbjuder öppen förskola när man kommer med sina föräldrar. Och då hade vi två projektledare som hade fullt teckenspråk, som tecknade alltså ett helt teckenspråk. De tecknade teckenkommunikation. Och när projektet var slut så sa alla föräldrar att de ville mycket hellre ha de här tjejerna anställda i projektet. För att deras teckenspråk passade ju föräldrarna mycket bättre. De kunde ju ingen teckenspråk innan. Så teckenspråket som de här projektledarna hade var ju för svårt. Det var ju mycket lättare när de sa kaffe 10 gånger. Då lärde man ju sig kaffe. Än när någon säger jättesvåra ord på teckenspråk. Så det blev väldigt roligt. Nu har vi permanentat den verksamheten med Svenska kyrkan. Och de tjejerna jobbar i verksamheten, inte projektledarna. De fick gå. Och det tycker jag var det är en sån spännande. Det kunde inte ens vi föreställa oss att det blev de tjejerna med intellektuella funktionsnedsättningar som hade teckenkommunikation som blev den största resursen i det här projektet. Det tyckte jag var väldigt spännande. Ja, vad vi vill ju stötta människor som står långt från arbetsmarknaden, men vi vill egentligen, alltså det har ju blivit så, det kommer folk till oss. Vi hade en ekonom för några år sedan som kom och knackade på en civilekonom och sa att jag vill inte jobba inom det här längre, jag vill göra något bättre, kan ni hjälpa mig att hitta ett bättre jobb? Och han är ju kvar hos oss. Alltså det är inte bara så där att vi jobbar med människor som står långt från arbetsmarknaden, vi har ganska många, vi har två gymnasielärare som tyckte det var kändes som skolan och på fel håll. De är också kvar och jobbar som handledare inom vår verksamhet. Så det är lika mycket kan man säga. Alltså, vi jobbar med alla som vill ha karriärstöd på olika sätt. Vi har inga sådana målgrupper som vi jobbar med utan vi jobbar med människor. Och de metoderna som vi använder då inom vår organisation det är karriärstöd. Jag ska berätta lite mer om det då. Sen egenmakt som man brukar kalla det empowerment. Även om man stärker någon att stärka sig själv. Miljöterapi använder vi mycket där vi liksom försöker tillrättalägga både den sociala och fysiska och mentala miljön så att den gynnar liksom utveckling. Det är bara man tänker en sån här konferens. Jag skulle kunna ha massa tankar om hur man miljömässigt skulle kunna ha gjort den för att få mer energi kanske eller sätta sig på ett annat sätt. Eller, ja, så. Vi jobbar mycket med det att tillrättalägga miljön så att alla människor gynnas i rätt riktning. Och sen är det ju det med starta egna verksamheter. Vi pratade om det innan. Vi är ju, man kan ju säga att vi är som en inkubator. Kommer det människor till oss som har varit långtidsarbetslösa och har en idé om att starta ett företag, då kan man ha en sysselsättningsplats åt oss och så samtidigt jobba med att starta sitt eget företag. Och det kommer mer och mer. Det är jättespännande. Jag tror vi har 6 projektidéer igång nu. Människor som har kommit till oss. Och 4 av dem är från sitt ursprung från ett annat land. Och de är extremt bra entreprenörer. Mycket bättre än vad vi svenskfödda, skulle jag vilja säga. Här är vår karriärstödsmodell. Det handlar väldigt mycket om att man ska ha de här 3 benen. Man behöver ha ett arbete. Man behöver känna att man är delaktig, att man bidrar till samhället och inte ligger samhället i last. Och det är väldigt viktigt för självförtroende, vet vi allihopa, självförtroende och självkänsla och att man kan någonting, att man duger till någonting. Den andra delen är det här med utbildning och det är ju alla företag är jättenoga med det och vidareutbilda och kompetensutveckla. Det behöver ju, alla människor behöver ju utveckling hela tiden. Så det jobbar vi väldigt mycket med, både internutbildningar och vi köper in externa tjänster. Och personlig utveckling, vi har personer som är duktiga på den biten, handledare som jobbar mycket med det här social utveckling och växa som person. Och framförallt skulle jag vilja säga glädjen. Vi har fått in en handledare nu som har sagt att det är obligatorisk dans på fredagar. Och det var ju så alla suckar, vi dansar. Så, men det är så jädra roligt nu. Alltså, vi dansar varje fredag. Och det är så här, det blir liksom en glädje i det att man gör såna här roliga saker tillsammans. Att man har kul och det växer man väldigt, väldigt mycket på. Det är jätteviktigt. Så de 3 sakerna tillsammans, då tänker vi att då händer det någonting här inne i hjärtat. Då händer det en utveckling om man kombinerar dem. Och vi jobbar väldigt mycket så mot Arbetsförmedlingen och har fått väldigt, väldigt mycket, alltså jätteroligt att vi har fått så mycket respons just på det här från Arbetsförmedlingen. Så det kommer massa handläggare i Göteborg till oss och titta på den här modellen och vi tycker inte den är så himla speciell, men vi tänker att vi kanske också kan föra in det i Arbetsförmedlingen, en väldigt stor organisation i Göteborg. Och vi tänker att de kanske skulle kunna jobba så här lite med sina medarbetare. Kanske lite dans på fredagar eller så. Så vi försöker att liksom påverka lite på det hållet också.
Ja, vi försöker ju se till individerna, så de som knackar på, då måste vi också, vi måste ju liksom knyta avtal och sånt. Så vi har ju, så fort det kommer någon och säger att vi vill vara hos er, så försöker vi knyta. Vi har avtal med kommunen om LSS-platser, socialtjänsten har vi platser för de som kanske bara behöver någonstans att vara. Resa, psykiskt funktionshinder, och jobba i utvecklingsgarantin, och så har vi yrkesintroduktion för döva. Och kommer det någon till oss så försöker vi liksom jobba med kommunen eller regionen och hitta nya avtal. Vi försöker att göra alla våra tjänster med avtal så att det inte blir bidrag utan att det blir tjänster som offentlig sektor köper av oss när vi gör sådana här saker. Och när vi säljer saker, då är det ju som en vanlig, då säljer vi ju saker, produkter och tjänster som vi säljer. Då är det ju som vanligt, då är vi som vilket företag som helst och det ska ju vara lika bra kvalitet som alla företag. Just det, nu skulle jag titta lite i kameran. Och det med samverkan är väldigt viktigt och jag vet att i Göteborg är det lite, vi har den diskussionen ganska mycket, att det är lite splittrat ibland och att man tänker att man jobbar mot Arbetsförmedlingen och man jobbar mot så, men vi tänker mycket att man jobbar liksom allihopa tillsammans. Så vi har, under alla åren så har vi jobbat med, det här är ju bara ett axplock av de som vi samarbetar med, men försöka hitta liksom samarbetspartner inom näringslivet och offentlig sektor och föreningar och jobba tillsammans i olika frågor. Det ger ju mycket, mycket mer resultat. Så vi har ju massa spännande samarbetspartner. Så det är väl lite så här också, det handlar om att släppa kontrollen lite också. Att jag kanske inte alltid vet bäst. Jag tänker jag kanske kommer. Vi hade samarbete med Järnia, ett företag. Och vi tyckte vi var jättebra på det här med handledning. Och så visade det sig att han som var chef för de här Järnia-företagen, han var mycket duktigare än vad vi var. Så till slut blev det att vi fick gå dit på kurser och sådant. Och det är också en sån där, liksom, man kan inte alltid tro att man kan allting bäst, utan man får vara lite öppen för att höra vad alla andra kan. Så kan man ju lära sig så mycket av varandra. Vi har en väldigt stark gemensam värdegrund. Jag tänker inte läsa igenom den, men det tror jag är väldigt viktigt att man har när man ska göra någonting. Vad är det för värderingar det vilar på? Det skulle jag gärna vilja skicka med om ni ska fortsätta jobba. Vilken värdegrund ska det här arbetet ha? Vad är det för värderingar ni ska utgå ifrån när ni ska jobba? Det ska ju vara samma för alla organisationer som är med i detta. Så skapa gärna en värdegrund bara för det här arbetet. Det skulle jag. För det har vi alltid nytta av. För så fort vi börjar diskutera, är vi på rätt spår? Så sätter vi oss alltid med den här och läser. Och då känner man ju direkt i hjärtat, ja vi är rätt, nej nu är vi fel. Man kan titta på den, det är det här vi tror på, så här tänker vi. Och det är viktigt för oss att alla får arbeta 100% av sin egen förmåga. Alla har olika. Vi är alla olika. Och att man inte liksom har en mall att det här är 100%. Efter man har varit hos oss arbetstränare så är det inte säkert att man är kvar. En del vill ju inte vara hos oss, en del vill inte bli egenföretagare i ett kooperativ utan man kanske går vidare. Så vi jobbar ju väldigt mycket med att hitta andra vägar. Till andra sociala företag, till föreningar, till näringslivet. Ja, eller vidareutbilda sig till någonting. Det är vårt mål att när man tar steget ifrån, om man nu tar steget ifrån oss så ska man liksom känna att man går vidare på något sätt. Framåt. Och vi har varit med i jobb- och utvecklingsgarantin ända sedan det startade. Och jag tror att det var för, nu får du rätta mig om jag fel, 7-8 år sedan va? Stämmer det? Som regeringen gjorde. Vi var på det första mötet och de stackars arbetsförmedlarna i Göteborg, de visste knappt vad det var när vi var där efter 2 veckor. De hade fått ett uppdrag att skaffa 300 platser i Göteborg, de visste inte vad de skulle göra. Och det var vi och alla kyrkorna som var där. Men vi bestämde oss ganska tidigt för att gå med för att förändra det inifrån. För det är ju ett ganska kastsystem, säger jag, utan att vara så himla finkänslig. Men, så vi bestämde oss ganska tidigt för att vi skulle nå ett högt resultat. Och under de här åren vi har varit med så får faktiskt varannan person jobb. Och det är himla roligt. Och då är det, vi jobbar nästan bara med personer med funktionsnedsättningar som har förstärkt arbetsträning. Och jag tror att Arbetsförmedlingen i Göteborg har 0,5. Så det är ju kul tycker jag. Och då Arbetsförmedlingen ser inte det som att de misslyckas utan de ser det som de är rätt stolta över att samarbeta med oss. Och det tycker jag är en sån härlig känsla istället för att säga vad vi är dåliga och ni är bra. Utan de säger vad bra att ni är så bra. Och det, då blir det ju ett härligt samarbete. Vi får ju deras stöd. Och det här är Maj och hon, det är den person som blivit sist anställd hos oss. Så därför har jag tagit med henne och jag fick hennes tillåtelse.
Hon har varit arbetslös i 8 år, tror jag det. Och nu har hon blivit anställd hos oss och jobbar med administration. Hon är skitduktig. Verkligen glad att vi har hittat henne. Jag tänker så här, varför vi lyckas då. Jag tror att det är att vi tänker empowerment, att vi hittar alla människors styrkor och så jobbar vi på dem. Vi försöker inte problematisera och tänka att de har de problemen och så. Du är bra på det här, hur kan vi göra, hur kan vi vidareutveckla det? Vi försöker tänka mycket på miljön, att det är miljön som skapar individen. Vi försöker jobba mycket mindre motivation. Alltså det här, hitta sin inre, vad vill jag göra, vad brinner jag för, vad är jag bra på? Skapa självförtroende och självkänsla att jag kan faktiskt förändra min situation. Och sen också ge förutsättningarna då om man vill starta ett eget företag. Det är också viktigt att vi har den möjligheten att stötta dem som vill det. Och sen det sista är nästan, tycker jag, en av de viktigaste sakerna. Att vi jobbar ju sida med personer som kanske aldrig har varit arbetslösa eller långt från arbetsmarknaden. Men som vill jobba på det här sättet. Och så tar vi in personer. Och vi har en kille som han har en funktionsnedsättning och han sa, ja, om det är 70-30 så blir det bra. Och jag började tänka så här, vad menar du då? Ja, ni är 30 som aldrig varit arbetslösa och vi är 70 som har varit det länge. Då tror jag det blir en bra blandning, för ni är så himla starka, då kan ni påverka mycket mer. Och jag skrattade lite åt det, att det var hans sätt att se på det, att det ska ändå vara de som bestämmer som har den här erfarenheten. Och vi har ju väldigt många i vår organisation som själva har erfarenhet genom barn eller bekanta eller så, av att vara de här grupperna som är långt från arbetsmarknaden. Men ändå så tyckte han att det är de här personerna som har haft erfarenheter själva som ska liksom vara i majoritet i vår organisation. Och det håller jag ju med om, för det är de som vet hur det är. Sen vill jag bara, har jag någon minut kvar? Ja. Jag pratar så fort nu för att hinna. Men den här bilden skulle jag vilja bara ta fram. För när jag satt och lyssnade här så skrev jag till den. Bara för att förtydliga att de här tre sektorerna, privat, offentlig och social ekonomi, är ju den tredje sektorn. Sen är ju arbetsintegrerande sociala företag en liten del av den sociala sektorn. Sen är ju allt annat här, föreningar och stiftelser och alla. Det är ju en jättestor sektor. Och jag skulle säga då, nu om jag ska rikta mig till kameran, för nu mina vänner i Göteborg kommer ju höra det här. Att jag tycker att ni ska inte göra samma misstag då som man gjort i Göteborg. Där har man ju liksom utvecklat allt det här väldigt snabbt. Och vi har en mötesplats och vi har massa olika råd och nätverk och så. Men det har ju växt så fort så att man har inte hunnit samla sig riktigt. Ni har ju en annat läge, ni är ju här nu. Ni kan samla er först och sen gå vidare och bestämma hur ni ska göra. Vi som har varit lite otåliga i Göteborg har ju bara kört på. Vi har ju flera stora såna här paraplyorganisationer, Vägen Ut kanske ni har talat om, och GF Sak och... Vi har ju bara kört och jag tror faktiskt, om jag ska vara ärlig, så är det så att offentlig sektor har inte hängt med riktigt. Vi har varit lite snabba. Det var lite som du sa, det går blixtfort. Men här behöver man ju inte göra det. Här kan man ju faktiskt göra det tillsammans. För nu försöker man i Göteborg att liksom backa lite och prata om hur ska vi få ihop alla nu och hur ska vi samarbeta. Hur ska vi liksom... Och det är ju inte omöjligt på något sätt, men man kan ju lika gärna göra det från början. Istället för att vänta 10 år och sen backa igen. Och ni har ju till och med näringslivet med då. Ja, men det är ju också en sån sak. Det har ju vi aldrig haft. Nu börjar vi diskutera med dem. Nu börjar vi träffa företagarföreningar och prata 15 år senare. Och det är ju jättebra. Men gör det nu istället. Tycker jag. För det är lite splittrat i Göteborg nu. Det drar åt lite olika håll. Så är det. Vi har ju några som... jobbar mycket med den här affärsmässigheten och vill att de här arbetsintegrerande sociala företagen ska vara affärsmässiga. Och sen har vi alla föreningar lite på andra sidan. Och sen har vi alla idrottsföreningar. Jag vet inte om du representerar idrottsförening, men vi har ju enormt mycket idrottsföreningar i Göteborg. Och de är inte med någonstans. Jag pratade med mig. Nej, jag pratade med mannen som... Nej, jag representerar Motala kommun idag. Ja. Men jag är ju ganska engagerad i föreningslivet också. Då ser jag att det finns oerhört många föreningar mottagare som skulle ha potential och som anläggningar och allting får utveckla Visst. Sina verksamheter. Ja. Så att det skulle vara ett framkomligt spår i mottagare, tror jag. Ja. Och just med idrottsföreningarna är ju så, alltså, de har ju jättemycket att ge det här arbetet och mycket att få också. Att man får med det. Jag var i Umeå för ett tag sedan, där jag har varit den här gången. De håller också precis som er på att jobba med att skapa en stödstruktur. De har ett företag som har gått ihop alla idrottsföreningar och gjort ett socialt företag och anställt 4 personer som servar alla idrottsföreningar.
Och de är också med i det här arbetet inom social ekonomi. Så det kan ni också titta på. Det är spännande tycker jag. Där har de lyckats få med hela idrottsrörelsen. Pia? Jag kan ju tillägga där då när det gäller idrottsföreningarna. När det gäller GSE som är Göteborgsregionens social ekonomi. Där finns ju Västsvenska idrottsförbundet med. Och de är ju så att säga en paraplyorganisation för föreningarna. Pia säger att det här rådet... Och en stödstruktur för dem. Ja. Alltså de sitter med i rådet och de finns med i GSE som är Göteborgsregionens socialekonomi. Det är en sammanslutning. Och där finns alla de större paraplyorganisationerna. Så jag vet inte om jag räknar upp. Jag får säga det Pia bara för de vill ha med det i ljudet här. Att Pia säger att i det här rådet som finns, det här paraplyor, GSE finns ju. Göteborgsregionens socialekonomi. Göteborgs socialekonomi. En gång till. Göteborgsregionens sociala ekonomi. Ja. Där finns ju de med. Men det jag menar är att de finns inte med i det här arbetet att skapa arbetsintegrerande sociala företag. Att liksom vara med i hela den här. Och jag vet inte om Pia och jag tycker samma. Men jag tycker att det är väldigt splittrat i Göteborg. Och jag har ju varit med sedan 96. Och jag har varit engagerad med de sista 10 åren kanske i den här helheten. Och jag tror att Göteborg skulle tjäna lite på att få ihop det. Det är splittrat, det är många råd att hålla ordning på, det är många samarbetspartner. Och bara det när Pia berättar alla de här olika förkortningarna, vad är detta? Och befinner man sig i ett föreningsliv i Göteborg, då förstår man nästan ingenting av det här, tror jag, om man inte är väldigt insatt. Så jag tycker att det här med definitionerna, hur man samverkar, att göra en grund som är väldigt tydlig från början och sen gå vidare, ha inte för brott. De tänker jag, utan jobba på att skapa de här förutsättningarna. Yes. Frågor har ni säkert. Oh, jag tog med mig en grej till, jag ska säga så här. Jag brukar med mig den här ibland för att peppa mig själv och andra. Ingenting är omöjligt, det är omöjligt att ta bara lite längre tid. Tänk så när ni ska börja göra detta, för det är en lång resa. Jonas. Koktjänst som är filmar till exempel, det är också en stödstruktur, en paraply för sociala företag. Och de jobbar på ett sådant sätt att de annekterar affärsidéer. Och sen så, om ett företag går dåligt, då ägs det av hela jättekooperativet. Och då kan man flytta medel från andra driftsenheter då till det. Så att det överlever mycket längre tid då. Och på det sättet har de räddat ganska många sociala företag. Hur jobbar ni när det gäller det och vad är din syn på det? Att knyta ihop dem på det här viset ekonomiskt? Jonas sa det att Coop-tjänst som filmar, de jobbar med att, vad sa du? De jobbar med att hitta affärsidéer och knyta ihop det. Och sen om det inte går bra för något så kan man falla det tillbaka till helheten så man kan stötta varandra så man kan överleva längre. Det var en väldigt, inte så bra sammanfattning kanske, eller? Var det okej? Ja. Det funkar. Och vad jag tycker om det, vi har inte det så. Man är sina egna juridiska organisationer och eget ekonomiskt ansvar. Vi har däremot en gemensam ekonomi som kallas för solidarisk ekonomi där man lämnar 3% av sin omsättning till en försäkring kan man säga. Överlevnadshjälp som man kan få ut pengar ifrån om det börjar brinna eller man har inbrott och så då lämnar alla kooperativ. Och sen har vi också en ganska, som jag tycker är väldigt fin tanke, att man får gärna ge bort pengar. Och det gör faktiskt kooperativen, man kan tycka att det låter fjantigt, men gör man ett överskott på 300 000 ett år så ger man faktiskt bort 100 av dem ofta. Så gör våra kooperativ ofta. Och vi uppmuntrar det. Och då, det är ju en ganska fin tanke att man vill att alla ska överleva och man hjälps åt med det. Men ni stöttar dem ju också då? De får hjälp och stöttning, rådgivning och så vidare? Vi har, ja, du frågar om vi stöttar dem och de får rådgivning. Ja, vi har ett servicekooperativ som jag jobbar i. Det är precis som vilket medlemskooperativ som helst. Och vår uppgift är bara att stötta de andra kooperativen när det gäller de här administrativa bitarna och ja, handledning och utveckling och så. Men då betalar de andra kooperativen en viss procent till oss. Och den är också solidarisk. Då diskuterar vi varje årsmöte hur mycket ska man betala till vårt kooperativ. Och då blir det hur många tjänster behöver vi för våra kooperativ. Hur mycket tjänster vill vi ha. Så egentligen våra tjänster hänger ju lösast. För vi blir diskuterade varje årsmöte. Så
Så det gäller, om vi är riktigt, riktigt bra får vi alltid vara kvar. Så att vi har en rätt hård press på oss att det var riktigt bra. Och det är lite olika procentsatser. Har man långa avtal med kommunen så de kooperativen betalar mer. Säljer man bara smörgåsar i ett café så betalar man mindre procent. Så att det är en sån här, det är en diskussion varje år. Det är hårda förhandlingar, men vi brukar gärna som det. Så stöttar vi. Vi har ju våra kooperativ då som stöttar de andra kooperativen. Men kan man också låna pengar hos er så att ni har mikrofinans? Nej, kan man låna pengar var frågan? Nej, det kan man inte. Vi har inte så, men vi har ju mikrofonden Väst är ju i Göteborg. Där det är ju som att man kan ju låna pengar där. Där använder vi oss av det. Sen kan man ju också låna från Ekobanken. Och det finns många andra ställen som man kan ju låna till de här sakerna, men inte från våran organisation. Pia vill säga något igen. Ja, jag tänkte på det här med att låna pengar på mikrofonden. Göteborgs kommun, i samband med att de gjorde sin handlingsplan nu kopplad till överenskommelsen, så avsatte man 10 miljoner i Göteborg för utvecklingsprojekt och så vidare. Bland annat så har man då lagt en viss del av det till mikrofonden som ska gå till lån till, ja, både föreningar och sociala företag. Göteborgs kommun tog nyligen beslut, man gjorde sin handlingsplan, att avsätta 10 miljoner till utveckling. Och då gav man 5 miljoner tror jag till mikrofonden Väst. Och 3 miljoner till Business Region i Göteborg. Så 8 miljoner och sen de andra två har vi inte riktigt koll på vad de tagit vägen än, men det får vi väl undersöka. Det är ju, jag kanske frågar mycket, det är ju väldigt ofta så att det ibland faller, man har en bra idé om ett socialt företagande, men att det ibland är brist på kapital som sätter lite käppar i hjulet. Hur ser du att era medlemskooperativ har klarat det här? Frågan var hur vi har klarat med kapital när man startar sociala företag. Vi har jobbat nästan bara med, vi kallar det för kapitalminimering. Det är en skojig metod, men ha så lite pengar som möjligt. Liksom. Att allting skänkt, samarbetspartners där man får vara gratis i lokaler, företag som har varit inne och sponsrat och så. Så vi har inte haft mycket kapital när vi har startat. Nu har vi sökt lite från kommunen och från regionen, men det är inte många kronor. Alltså, utan det har varit starta eget bidrag till exempel, eller jobb- och utvecklingsgarantin. Vårt samarbete med Arbetsförmedlingen vi har pratat med dem och personer själva som är hos oss och startar företag och jobbar med sina affärsidéer. Vi tar inga pengar då, utan de här bidragen som man får anordna bidrag som det, utan då sätter vi det på ett kostnadsställe så de får använda sina egna pengar till att starta sitt eget företag. Det är ett sätt för oss att hjälpa till då. Vi bjuder liksom på lokal och service och stöd och så får de med sig de 5 000 i månaden och det kan räcka för att komma igång. Men det måste ju fortfarande vara en affärsmässig idé då? Ja, det måste ju vara en affärsmässig idé. Och den värderingen gör ju vi. Om vi inte tror på det så går vi ju inte in och stöttar. Vi gör ju liksom en värdering av affärsplanen om vi tror att det här är något man kan lyckas med. För vi är företag.